Välkommen till den här helgens pratstund från Svenska Alliansmissionen. Varje helg så lägger vi ut en pratstund med någon spännande gäst. Och idag så har jag med mig Sofia Kamnerin. Och varmt välkommen Sofia. Tack. Sofia, du är ju bättre egentligen själv på att presentera dig. Men om jag säger mamma, hustru, smålänning, pastor, teolog, författare, biträdande rektor i EHS, Enskilda högskolan i Stockholm och dessutom då tillträdande generalsekreterare på SKR. Vad har jag missat då? Nej, men jag tycker du fick med det mesta om man ska hålla på och beskriva sig själv genom det man gör. Fast som du sa ju lite vad jag är också. Jag är som sagt smålänning i botten och jag är mamma och fru och pastor som är min primära identitet. Och jag tycker det är svårt generellt att beskriva vem man är. För att vem man är blir ju väldigt mycket till i relation. Ja, men du Sofia, om man tänker så här, när du inte är i dina yrkesroller eller så, vad ska du göra då? Då tycker jag faktiskt om att vara på Öland, där jag är precis nu. Och jag tycker om att springa ibland. Jag tycker om att läsa, sticka. Jag älskar musik. Det betyder väldigt mycket. Jag tycker om att vara. Jag försöker verkligen jobba på den där balansen mellan att vara och göra. Och jag är verkligen inte alltid superaktiv när jag är ledig, utan jag försöker ta det liksom lugnt. Musicerar du själv? Jag har spelat trumpet, jag kommer från Småland, blås liksom, uppväxten. Men tyvärr så tar jag bara fram trumpeten någon gång i halvåret numera. Vad jag förstår kommer inte få prov på detta just i den här pratstunden. Det kanske kan bli någon annan gång. Men du Sofia, jag tycker det är jättespännande att du är på gång in som generalsekreterare i Sveriges kristna råd, eller SKR som vi förkortar det. Hur gick dina tankar när du sökte den tjänsten? Jag försökte pröva kallelsen, både den inre och yttre. Och det är ju svårt på ett sätt att göra förändringar. Men SKR har alltid haft en väldigt stor och viktig plats för mig i mitt engagemang och hur jag tänker att kyrkorna i världen och här hemma i Sverige måste vara och göra för världens skull. Alltså jag tror verkligen att enhet är svaret på världens nöd. Och om du tänker den tjänsten, det vet ju jag har många olika delar så, men skulle du säga att det är något speciellt i tjänsten, ja du antyder här med enheten, men som triggar dig att verkligen ta tag i när du så småningom går in i den? Alltså det är ju väldigt svårt att säga innan man kommer in i en tjänst vad behoven finns och hur det ser ut idag och så. Men jag brinner ju för det här fördjupade samtalet mellan kyrka, fördjupad förståelse, varför det behövs, varför vi tror på enhet och inte bara på kyrkoledningsnivå utan på församlingsnivå. Jag skulle önska en förnyad rörelse helt enkelt och ett förnyat engagemang. För mig ligger ekumenik också nära mission. Det har att göra med sändning, vilka vi är och hur vi är. Typ så. Ja, och då kommer jag ju osökt in på min nästa tanke och fråga här. Och det är att i SKR då så finns det ju 4 kyrkofamiljer. Och de är ju ganska olika. Jag menar, vi talar om frikyrkorörelsen som både du och jag tillhör. Vi talar om Svenska Lutherska kyrkans sammanhang. Vi talar om katolska kyrkan och de ortodoxa kyrkorna. Tänker du att de här kan hitta varandra? För det är ju ganska olika uttryckssätt. Uppenbarligen så kan man hitta varandra. Och SKR har ju redan visat det. Att det finns liksom självklara saker som alla kyrkor kan säga, till exempel med en röst. Det finns arbete som man kan göra tillsammans. Och jag har ju med mig också då den internationella världsvida ekumeniken från kyrkornas världsråd där jag har varit engagerad sedan 2006. Och jag vet och har varit med om sådana starka tillfällen när kyrkorna faktiskt kan i konsensus hålla upp sina orangea kort över hela den här bredden då och säga att vi är överens om att vi måste göra det här till exempel.
Är det några specifika frågor du tänker på då? Som man kan trots då tradition och till viss del teologi som skiljer oss åt, men där vi verkligen kan enas? Ja, det är det. Och då är det ju ofta när det handlar om människors värde och värdighet till exempel, men också rent så överlevnad. Alla verkar kunna enas om att vi måste engagera oss för att alla ska få rätt till rent vatten till exempel. När man tittar globalt internationellt. Eller kampen mot HIV/AIDS. Och i Sverige så har vi inte samma fysiska nöd kanske. Även om det inte är så. Det är ju hotet här också. Det finns ju människor som lever på under existensminimum så att säga. Men det handlar ju också mycket om hur människovärdet fortsätter att hållas högt och så vidare. Ja. Du, kan synas en märklig fråga nu då när du är precis på väg in, för det är väl till sommaren eller så som jag har fattat som du går in i den tjänsten. När du om faslig massa år framåt blir avtackad i SKR, vad har du åstadkommit då? Jag hoppas att varenda församling i hela Sverige har förnyat sitt engagemang för varför Jesus verkar mena allvar med att vi ska bli ett för att världen ska tro och att folk ska kunna säga om oss. Det här är ju så naivt, men jag hoppas. Jag har ingen mindre vision än så. Se hur de älskar varandra. Alltså på ett djupare plan. Ännu mer djupare förståelse för vilka vi är tillsammans och varför det är viktigt med gemenskap och enhet. Sofia, vi skulle kunna prata länge du och jag. Men tiden går fort. Om jag ger dig några sekunder så här mot slutet att säga någonting till tittarna, någon hälsning inför det här året eller inför framtiden eller nuet. Vad skulle det bli i så fall? Nej, men vi är ju mitt i fastan. Samtidigt som vi har varit i en fasta här nu på ett sätt med corona. Och det är ju ett tillfälle att kanske prioritera och fundera på vad som är viktigast. Men jag önskar att vi ska se våra medmänniskor, att vi ska se barn och unga och inse att vi är kallade att vara salt och ljus. Tack Sofia, det var jätteroligt att prata med dig. Jag önskar dig verkligen Guds rika välsignelse i den tjänsten som du går in i. Och jag vill också säga tack till alla er som tittade och på återseende nästa helg.